Har ni åkt här i år? Eller? Nej, jag har inte åkt här i år. Så det kan ju vara lite grenar och skit. Ja. Men jag kan guinea-pigga. Ja, då kör jag. Jag kör först. Gick det bra? Stora sten här. Nej, jag älskar den där. Åh, härlig. Fan vad nice. Grymt. Det förstår jag, men... Ligger väl jag och stressar bakom Övler då? Uphill train! Kanske om man inte har en kvinna i örat hela vägen upp. Den blir så jävla löst. Nej. Ska åka på en jävla pissliten stubbe. Men då kör jag ner nu då. Ses. Höll jag på att missa avfarten. Ja, just det. Eftersom jag är först så slipper jag all damm i truten. Skönt. Ja, men jag tar ju liksom 90% av alla mygg istället. Ja. Jag vet inte hur många jag har fått skölja ner. Alla myggen. Men jag kommer ju köra fel. Det, ja, det var ju det jag sa också. Det var ingen som brydde sig. Om du kör fel så kör vi efter. Hoppar du upp. Ja, det där kan man ju också kalla för att köra fel. Känns som att den är hårfin. Nej, med lite fart så ska väl den där gå. Om man får lite fart här. Jo då, det gick det. Det här är bara brant. Det är bara det. Jävlar du! Kämpa Dennis! Oj! Fan! Jag kanske skulle haft en lägre växel i. Vänster blir nog bäst, för där nere var ju staket. Ja just det, det var där du var.
fel. Skulle höger här. Dennis. Skulle höger. Ja ja, men ja, det går ju den också. Nej, vad fan, vi ska vänster här. I can do this. Hörde. Kanske inte ska hoppa av spåret. Om det går att undvika. Här var mitt ben. Är alla yra i huvudet? Mm. Ja, bra, då kör vi. Fan, jävla fot. Satan, den var mjuk. Ja, det är klart vi tar den här, va? Ja. Oj. Ja, jag tror jag blir lite rolig. Har jag för mig. Ja. Vi ska ner. Ner för siten. Kom bakom. Wow. Den här såg ju roligare ut.
Ja, det är så långt vi har utforskat. Här är ju cykelfest. Ja, kör vi eller? Ja, kör ni först. Hopp, jag antar att jag får börja. Eller ska du köra först? Nej, kör du först, jag kör efter dig. Jag tycker den är skitrolig. Vad härligt, men det var några så här blindställen där jag inte riktigt såg att det var spår i. Nej,